family just to make you mad at me, then walk away and leave a note that says Basementality. I heard you wanted battle. What's up with that, man? Y'all feel that shit or what? Make it Det är jättefint. Det låter. God morgon, Sverige. Vi sitter på Dalaplan i Malmö. Och han vill ha en dag. Mamma! Alltså? Det är min son, son of a gun. Son of a gun. Ge upp stol i huset. J-W-M-Y-P-I stol. 50-årsfester. Jag kunde inte komma på Disaster och Awkwards mot Shazam och Nils för att jag var på en 50-årsfest som jag hade lovat bort mig på. Och det var intressant, minst sagt. Nu har vi barn i närheten här, men det var mycket könsorgan som visades av tjocka tanter som trillar ner från stolar. Det är alltid kul med 50-årsfester. Om du får en chans att gå på en 50-årsfest så fucking gå. Vi ska ha battle i Göteborg 2 april. 2-on-2 special. Fast vi kör 1 mot 1 för att sticka ut lite. Ska möta Nicko Mack. A.k.a. Spitface. Ja, när man blir spottad är klart. Ska göra mitt absolut bästa för att inte spotta här i ansiktet. Men det kommer ta emot. Men det ska vara... Men om det händer så är det ett ärligt misstag och bara något som händer. Vad har du på mig, gubben? Ja, han flippar ut på mig. Busunge. Kan du säga fuck Nicko Mack? Nej, pilla inte på lite, gubben. Hej! Nej, gubben, du är kladdig. Här, nu får du torka dig. Ska visa min bästa affisch på min stora idol Bizarre. Jag är tung. Jag är riktigt tung. Jag säger proof, rest in peace. Och det Con Artist, tror jag. Det var proof. Är det Swift? Eller är det Swift? Där är Eminem. Han snygg outfit. Proof, Bizarre. De 3 andra vet fan. Vi säger att det är Con Artist, Kanaiva och Swift. Och Doraemon. Japansk barnprogram. Värdelöst. Min setup. Sitter jag och twittrar som fan.